har ett annat namn också. Omar. Ett annat Omar. Jo. Per Omar Persson flyttar hem efter 40 år utomlands. Tummetott. Tummetott. Vilken part? In Sweden, I will be drinking beer. Oh my god. Is Sweden same what you left in 40 years ago? Det är precis. Drömmar krockar med verklighet. Please, some positive news. Familjen Persson i främmande land i tvåan på annandagen.